Sådär, då säger vi varmt välkomna tillbaka till Quizza Leta Live. Ni ser mig och Filip Barkman framför er. Hur är läget? Det är bara bra. Du blev lite nervös nu med introt faktiskt. Ja, det var länge sedan vi körde det här programmet. Ni som har kollat på oss länge vet ju att det började med ett påfund från Axel och Fabian som mötte varandra i Quizza Leta Live. Och sen drog Fabbo och spelade fotboll i Australien och sen har det rullat på lite. Men nu har jag tagit en paus och nu är vi tillbaks. Kanske en narcissistisk fråga, men nervöst att möta mig? Frågetecken. Ja, men lite. Det känns ju lite som att det är ganska mycket att förlora. Jag blir tacksammare mot sådana att möta första. Jag är ganska duktig på att slå ner mig själv och säga att jag är den på Dobb som kan minst om fotboll. Så med det sagt, så det är en del på dina axlar här. Ja, men jag känner det. Mm. Vad är du rädd att få framför dig i form av frågor? Ja, men det läskigaste är att få sånt som man ska kunna. Ja, det är väldigt Samtidigt, man vill ju vinna. Så att det är klart man vill ha frågor man kan också. Ja. Men det är väl just det som känns obehagligt. Ja. Jag är exakt likadan. Alltså, kommer det frågor om de lagen jag supportar och man liksom får en blackout, då känns man ju här. Det har ju hänt. Jag har ju suttit här förr med både Sabri och det var Axel, tror jag, när vi möttes. Så det är två torsk i alla fall. Du torskar mot Sabri också? Ja, jag torskar mot Sabri. Okay. Ska sägas, där ställde vi frågorna till varandra. Mina till Sabri var barnfrågor för jag är snäll. Och Sabri var inte lika snäll tillbaks. Idag är upplägget så att vår kära kollega och dagens redaktör Filip Karlqvist har skrivit frågorna. Vi kommer få samma frågor. Tillsammans med dig, han har skrivit dem. Det har han inte gjort. Han har skrivit dem själv. De var ju menade till dig mot Karl inledningsvis. Och de frågorna har jag sett. Sen blev det mot mig och då fick han ju byta ut frågorna. Det ska vi vara väldigt tydliga med. Jag har inte sett ett skvatt. Det kommer vara 10 frågor, jag förstår 12 frågor. Det kommer vara ett väggspel också. Och det kommer vara ett Mr. X, så vi kan sitta här ett tag. Ja, trevligt. Men utöver det så börjar jag annars bli redo. Ja, jag också. Det är bara att köra. Mm, då säger vi till Filip att slänga fram första frågan. Och då är det whiteboarden som gäller, va? Ja, exakt. Whiteboarden, vi skriver ju. Och så kan vi ju försöka formulera oss utan att ge varandra svar. För att ge någon form av innehåll till de som kollar. Just det. Och sen så tror jag bara det är att köra. Ja. Ja, frågan Filip. Har vi den där? Fråga nummer 1. Vad heter Degerfors målvakt och från vilket lag är han utlånad? Behövs för- och efternamn här. Det räcker alltid med efternamn, va? Det är väl reglerna. Jag kollar på Filip. Gör det med en nick. Ja. Ganska mjuk start, va? Vet du vad jag är lite rädd för här? Berätta. För jag vet ju att du vet vem det är. Och man vet ju vilken klubb han lånades ut från i första vändan. Om det kan ha hänt något däremellan. Ja, men det har jag ingen aning om, så det blir ju... Ja, men ska vi visa våra skyltar för kameran då? Ja. Jag har skrivit Whiteman och Spurs. Ja, jag samma. Ja, Whiteman, Tottenham. Och svar, jag vet inte om vi får det i grafik, men vi får i alla fall målvakten, tror jag. Alfie Whiteman har vi där, ja. Och sen så... Det är rätt båda två, säger Filip här. Så en god start. 2-2. Ja, men den var ganska tacksam. Ja, för jag antar att det är 2 poäng här, va, Filip? Yes. Det är 2 poäng. Ja, ska vi hålla koll på det också? Vad det står? Ja. Jag tror Filip uppdaterar det, men om inte så kan vi ju påminna tittarna. Jag skriver ner här. Mm, det gör jag också. 2-2. Ja, skön start. Den var ju simpel. Ja, verkligen. Jag är rädd för att Filip är ju lite romantiker, så det kommer ju komma frågor om saker som... komma vad som helst. Som ingen bör kunna egentligen. Men med det sagt, fråga nummer 2. Ska vi se om vi får upp den. Där. Peter Crouch har också varit utlånad från Spurs till en svensk klubb. Men vilken svensk klubb var han utlånad till? Här är jag inte helt säker. Inte säker alls. Jag är ganska säker här, va? Vad fan. Jag är absolut inte helt säker, men när jag skriver det här så är det med ganska god känsla i magen. Ja, det här. Jag vet inte varför egentligen. Också konstig klubb att gissa på, men det känns som att det skulle kunna vara. Det är väl en Roy Hodgson-koppling här, va, om jag är snäll mot dig. Men jag kan vara dum också, så tänk efter. Ja, men jag tänkte det först, men jag tror inte att det är det. Alltså. Okej. Okay. Nu såg jag lite, men jag har redan skrivit. Så att... Ja. Men du har redan skrivit. Jag har inte skrivit Halmstad, om det är det du är. Nej. Nej. Jag har skrivit Höga Borg. Det låter rätt. Ja, och du har skrivit? Landskrona. Landskrona.
Hässleholm är det! Ja. Oh, vad fick jag höga borg för? Ja, jag tyckte det lät bra. Ja, men jag tyckte också det lät bra. Ja, fan vad skönt. Vi har ju ingen chatt framför oss, Filip. Jag vet inte, det har jag helt glömt av nu. Ja. Finns det någon möjlighet för oss att kanske se den? Vore det galant. Men ingen stress med det. Så, för det är kul också att se vad chatten säger. Verkligen. De kan ju oftast väldigt mycket mer än oss. 2-2 fortsatt. Bra fråga, va? Vet du vad? Det är ju lite pin egentligen det här. Alltså det är en fråga man som svensk ska kunna ju. Ja, men det är några... jävla länge sedan också. Ja, jo. Jag skäms inte jättemycket. Nej, inte jag heller. Vi tar fråga nummer 3 då. Vi får se om Filip är redo att slänga upp den här. 2-2 står det. Båda tagna i första. Ja, men den här är lite tacksam tror jag ändå. Ja, jag har ingen aning. Vad jag kanske heter tror... Örgryte IS grundare? Lite taskig. Vad fan? Den är jag kan en grundare till en klubb i hela världen. Ja, alltså, AIK kanske. Ja. Ja. Jag kan Gais också. Och kanske någon mer. Och den här. Men så här. Jag är ganska säker på efternamnet. Och ganska säkert på förnamnet. Men jag ska inte skriva förnamn då, va? Ja, då ska jag chansa på ett namn här bara. Så det blir intressant att få höra Filip efter programmet varför han har valt den här frågan. Ja. Men med det sagt, så här. Jag har svarat ett efternamn. Mm. Jag har lagt in förnamnet i parentes här bara för att jag vill skryta om jag kan. Men okay. Mitt svar är bara efternamnet. Yeah, all right, jag är med. Bra. Vad är ditt svar? Det är roligare. Jonsson. Mitt svar är Friberg. Jag är ganska säker på att han heter Wilhelm. Eller William. Men Wilhelm låter mycket äldre. Ja, kanske. 3-2. Ja. Det är så jävla viktigt. På tal om att ni ska göra de här frågorna tillsammans. Göteborgs fråga är fint. 3. Helt overklig fråga. Ja, det, jag håller med. Alltså det är bara, jag vet inte varför jag kan den här. Jag tror det, jag kan någon, för jag tror Carl Gustafsson hette han som grundade Gais. Och han är ju så här jättekänd brottare från typ sent 1800-tal. Jag tror det var någon grej där mellan dem som får mig att även kunna Örgryte. Ja, men den var vinklad tydligt. Men är det snyggt att jag kan den eller ska du bara sura över det? Nej, absolut. Ja. Det är snyggt. Tack. Det får du. Jag ser att det skrivs i chatten. Vi får se om det går att få upp. Men så länge fråga nummer 4 blir det väl? Ja. Tar vi. Wilhelm Friberg kanske släkt med Erik Friberg. Förmodligen inte. Men vad är Erik Fribergs brorsa Adam känd för? Fortsätta med Göteborgsspåret då. Nej, jag har ingen koll här. Eller jag vet ju vem det är. Adam Friberg. Han är ju inte superkänd, kan vi vara tydliga med. Nej, alltså det är ju inte... Det är ju varken Zlatan eller kungen. Men vad är han känd för? Ja, du har skrivit ner det här, ser jag. Ja, sorry. Ja. Men då kan jag tänka upp ett då. Ja. Jag tänker inte skriva det. Nej. Ja, det finns väl många Adam som är skådespelare har jag en känsla av. Inte en enda tror jag. Jo, Adam Paulsen är en. En i alla fall. Och sen har jag förmätt en av mer Adam. Men samtidigt så vill jag typ vara så tråkig att säga fotboll. Men det vore ju... För det känns verkligen någonting som Filip hade kunnat säga. Ja. Men jag går på min magkänsla som jag hade först och skriver skådespelare här. Skådespeleri. Det här kanske är jättesvagt. Det kanske är en jättekänd person detta. Nej, det tror jag inte. Nej. CS! Så jag tjänar 4 miljoner kronor i prisspel. Vem är det? Jaha! Jo, men jag har ju lite koll på något. Jag tror jag vet vem det är. Jag har inte spelat en enda CS-match i hela mitt liv. Ingen koll. Nej, jag tror jag vet vem det är. Jag kan visa också. Jag tittade på innebandy. Det var fel. Ja, fan, vi måste, Filip, förlåt om jag jobbar här. Nu fick jag upp chatt. Väldigt brett, men det här funkar tror jag. Nu vill jag hälsa alla välkomna i alla fall. Johan, Jimmy, Olle, Niklas med flera, Axel, Daniel. CS är några som skriver också. Ja. Kul att jag känner inte igen några namn här nästan. Nya tittare, riktigt kul. Spännande.
Johan Svensson ifrågasätter dock faktan i detta. De är inte bröder, de är kusiner. Ja, jag har ingen aning. Svagt av Karlqvist i så fall. Får vi säga. Ja. 3-2 fortsatt. Vi går in på femte frågan. Skriv ner resultat här. Fråga nummer 5. Vilket fotbollslag håller Per Plura Jonsson på? Den var väl enkel, va? Eller? Ja, nej, men det får man väl säga. Mm. Ja, vi har, alltså, vi har skrivit Bayern. Bayern. Jag skriver redan 4-3. Va? Ja, såklart. Han har ju fan en låt om... Ja, det borde jag veta. Det är ju han och Krunegård. Han känns ju väldigt... Ja, det är dåligt. Jag får verkligen... Ja, jag är chockad. Alltså nu när du säger det så... Ja, nej, ja, han är fan från Norrköping, det är sant. Varför var vi båda så... Han andas väl väldigt mycket Hammarby, eller? Ja. Det måste man kunna säga. Jo, men kanske jag gör, men det är ändå så här. Jag gick ändå på att jag... Ja. Ja, det är pinsamt. Ja, det var svagt. Det var svagt. Vad jobbigast hittills. Ja. Vi glömmer det och går vidare, va? Ja, det tycker jag verkligen. Kanske vi kan få upp chatten emellan. Vi tar frågan här istället, för det jag ser att den redan är i grafik. Vad heter Norrköpings inmarschsång och vem har skrivit den? Känner du dig säker här? Ja. Jag tror också det. Det är låttiteln som jag typ kanske kan ha fått fel. Jag tror det, eller så... Ja, det är titeln, okay. I så fall. Är det Plura eller? Nej. Nej, det är det inte. Men det var den andra jag nämnde. Ja, exakt. Det är ju Krunegård. Ja. Om du vill ta upp chatten här så vill jag se vad de har svarat innan vi avslöjar våra svar här, Filip. Vi har ju gått undan snabbt här. Vi... Riktigt bra. Fan vad dålig ner sig. Ja. Ett liv, ett lag. Det är Marcus exakt Krunegård. Det jag skrivit också. Det är exakt också. Det jag har skrivit också. Ja. Ett liv, ett lag, Marcus Krunegård. Ja, men fint. Alltså poängskörden är bra. Verkligen. Ja, men Plura var dåligt. Ja, du hade kunnat ta ifatt där efter Wilhelm Friberg. Ja. Bullshit-frågan. Ja, vad är känslan då så här en tredjedel in? Nej, men att det är en bra blandning av frågor. Det var inte det jag hade förberett mig på kanske. Nej. Jag tror aldrig jag kommer vara förberedd på Karlas frågor, men det ska nog gå vägen här ändå. Han är från Norrköping alltså. Ja, Jorpo är hård, men det var vi också. Det var svagt att inte sätta Plura. Med det sagt, är det fråga nummer 6 vi ska ha nu, eller? Mm. Då säger vi fråga nummer 6. Vad har vi där? Norrköping är all ära, men vilket är det nordligaste laget att vinna Allsvenskan? Här måste jag ställa en kontrollfråga. Den frågan vet jag vad det kommer vara också. Vadå? Det är, ja, är det både herr- och damallsvenskan eller är det det ena eller det andra, Filip? Det är herrallsvenskan. Då tar jag bort mitt svar där då. Det gör det ju svårare. Det är ju ganska överlägset, eller så här, det är ett ganska stort lag som är längst norr upp i på damsidan ju. Ja. Den är ju inte lika svår i känslan. Åh, vad jobbigt, då får man sin geografi outa där också. Jag kör så här, jag skriver ner mitt svar för jag har en känsla. Och så får du tänka högt, jag låser. Jag vet inte om jag vill tänka så högt, faktiskt. Mm. Nordligaste. Dålig geografi. Svensk geografi. Ja. Är jag dålig på. Mm, jag förstår. Har något ovanför Stockholm vunnit, tror du, eller? Ja, det tror jag. Mm. Men frågan... Det är en bra början. Ja. Eller jag vet inte om jag har rätt, såklart, men... Så har Sundsvall vunnit aldrig att Sundsvall har löst det. Och då åker vi, om man åker mot Sundsvall, åker vi förbi då. Nej, ja. Orkar inte tänka för länge. Nej. Det ser bara ännu sämre ut. Vad skriver du? Jag skriver Sundsvall. Jag är ju... Det här kan vara en svar. Fan vad litet jag skriver. Jag hoppas du ser det i alla fall. Gävle har Gävle du skrivit. Har jag skrivit. Det känns som att det är så jävla... Har vi inte varit nordliga? Det känns så? Som en väldigt gammal klubb. Och jag känner att de har vunnit SM-guld. Men absolut att vi kan ha varit högre upp än så. 100%. Var det en... Ja, det har man hört ju. Har man det? Ja. För mig är Brynäs bara hockey.
Jo, det är sant. Men jag tror jag har hört detta när våra kära Erik och Håkan pratade i When We Were Kids. Får jag poäng förresten då? Eftersom jag var närmast. Nej. Sundsvall är närmare. Det är klart du inte får. Tar vi upp chatten här så ser vi hur många som kunde Brynäs. Jag är besviken på mig själv. Tycker inte det ska vara. Brynäs skriver många. Östersund. Ja, de har nog inte vunnit. Men absolut är det ett nordligare lag än Brynäs. Ja, det är någon som outar mig direkt att Sundsvall inte alls är närmare Gävle. Så är det kanske. Jag tror Brynäs ligger i Gävle. Ja, är det så? Ja, det gör det. Vad sa du? Att Sundsvall var närmare. Närmare Gävle än Brynäs. Ja, jag trodde du menade att din gissning Sundsvall är närmare ett SM-guld än vad Gävle någonsin har varit. Ja, nej. Då hänger jag med. Ja, då har vi små på den. Så jävla svagt. Ja, vi har 5-4. Hur många frågor är vi in? 7 in. Något sånt. Det är något sånt. Ja, det är fjärde på sig. Det tar väl slut sen bara också. Det tar väl slut någon gång bara. Vi tar nästa fråga. Och den lyder så mycket som... En sekund bara. Ska vi få den på skärmen här framför oss. Nämn 3 lag i Serie B. Åkte de ut till slut. Hur många är du säker på? Nej, men inte jättemånga. Nej. Jag är säker på 2. Jag måste tänka. Vad heter de då? Ja, men det här ska också vara rätt. Ska jag stila och skriva ner en till, eller? Gör det om du vill, men då får du fel. Nu ska vi se. 1 till behöver jag. Jag kan tänka högt då. Jag undrar om... Just nu har jag skrivit ner Genoa. Men åkte de verkligen ur förra året? Eller gjorde de inte det? Det var jävligt nära om inte annat. Det är så dåligt att man inte kan det. Serie B. Men du letar efter lag som var i Serie A nyligen då? Ja, lite. Tänk så. Lag som... Ja, men jag har ett... Sen har jag skrivit just nu Palermo tror jag är uppe i B-ion. Men det tredje, jag kommer knappt på italienska alternativ. Lag. Det är inte din USP i Italien, va? Nej, det kan man inte påstå. Vad är din USP? Berätta för folk. Ja, den är väl lite... Jag vet inte om min USP riktigt är. Jag följer mycket Premier League och allsvenska. Det är ju inte så att jag har varit i en miljard sändningar, men jag har ändå varit i många sådana här Quizaleta och Football Live och Watchalong och sådär. Du har inte varit med lika mycket, så jag tänker ju att du måste ju presentera dig lite för att hitta det, va? Mm, jag är inte det skitbra än så länge. Nej. Vad kan vi ha då? Jag tänker, var det inte massa, eller några svenska som gick till någon Serie B? Jag tror tiden tickar, tror jag. Ja, jag... skriver ner ett... Nej, det vet jag ju fel. Ja, skitsamma. Jag vet att den sista är fel. Nu skriver jag bara ner någonting. Mm. Den kan vi stryka över. Ja. Ja, du skrev 2 bara. Ja. Men du har ju en tredje gissning. Nej, okej. Det är för sent. Ja. Vilka har du skrivit ner? Palermo och Genoa. Mm, de har också skrivit ner. Och sen så var jag inne på Salernitana, men de är ju kvar. Mm, det är jag ganska säker på att de är. Ja, så att den strök jag. Så att det är bara Palermo och Genoa på mig. Jag har skrivit Palermo, Genoa och Venezia. Ja, Venezia är ju där. Palermo är där. Parma var inne och touchade på tanken faktiskt. Brescia åkte ner. Ja. Benevento var också uppe nyligen. Borde jag kanske haft. Ja. Vi rycker! Lilla rycket. 6-4. Ja, men du var med och skrev några frågor så att... Det är nästan så vi vill skicka in våran redaktör här för att säga i micken att jag inte har varit med och skrivit de här frågorna. Du kommer ju snart få folket vid din sida ju. Vi har några som har skrivit i chatten. Venezia, Palermo och Parma. Ja, Parma är också en B tror jag. Ja. Ganska säker. Det stod väl med tror jag till och med i grafiken. Ja, det kanske gjorde. Annars var det väl de som stod med där. Spal skrev Niklas, det kan också stämma.
Nej, men chatten är vass som vanligt. Det är svårt att se hur snabba de är. Vi får ju, bara så ni vet, ni som kollar på det här, vi får ju bara se chatten efter vi har svarat såklart. Så vi vet ju inte om ni var snabbare än oss, men vi tar det för givet nästan. Vi går vidare. Det står 6-4 va? 6-4. Ja. Uppförsbacke för Bergman. Men det ska ju nog vara... Ja, men snart kommer jag in på frågorna. Fråga snart också. Ja, tänkte vi samma. Vad heter Adam Bergmark Wibers morfar? Då är det någon kändis antar jag. Ja, jag har ju en tanke här. Men den är svag alltså. Och här räcker det då... måste väl vara en det måste vara en superkändis ju. Eller en fotbollsspelare. Det här är sånt som Karlqvist bara vet för att han är djurgårdare. Ja. Vi har ju en som var uppe på tapeten här på redaktionen bara häromdagen. Som har ett av efternamnen och är gammal. Så det kommer jag ju säga. Jag är snäll här, men... Men samtidigt nu när jag säger det så börjar jag bli fundersam. Fick. Nej, men vad fan. Ja. Och här ska vi ha då för- och efternamn, eller? Ja, det är klart. Vi har ju redan efternamnet, antar jag. Det kanske bara är ena? Ja, ja, absolut. Absolut. Var inte du som sa att efternamnet räcker alltid? Nej, du kan ju inte skriva Bergmark Wiberg eller Bergmark eller Wiberg. Nej. Nej, alltså jag kommer på chansen bara helt och hållet. Ingen aning. Räcker till och med förnamn här? Förnamn räcker. Förnamn räcker, ja. Då, jag tror han ger mig en ledtråd här. För det här förnamnet som jag har i mitt huvud är lite knepigt. Morfar, vad kan det vara? 70 bast, vad heter man då? Klurigt. Jag lovar det hjälper det inte. Ja, nej, jag har chansat. Jag med. Men jag tycker min chansning är bra. Ja, jag ska skrivit Leopold. Han var svensk. Det kan man väl heta, eller? Ja, jag skojar, det kan man. Vi har ju en målvakt i landslaget som heter det. Jag tänker ju han guld, inte hjälte, men guld 58 hette han Orvar. Orvar Bergmark. Ja. Han var ju en av hjältarna ju. 58. 50, vi tog guld då. Guld? Ja. Vad är det om nu? Vad sa du? Guld? Nej. Alltså jag är med på att vi kom tvåa i VM 58. Vi, guld tog vi däremot inte. Vi mot Brasilien, ja, förlåt. Vi tog silver. Ja. Vi tog... Det är svagt. Jag menar vårt VM-silver 58 mot Brasilien där. Känns som man säger för mycket. Men ja. 7-4 då. Silver, ja. Jag ber om ursäkt. Ja, det är svagt. Det är nästan minus. Ja, men ska vi ta en minus? Nej, ja, du vill ha det nu. Oh. Nej, den skäms jag inte ett dugg över. Nej, men det har lagts mig i fatet två gånger. Men den här är ju inte, alltså så här, att vi var i Göteborg på ÖIS där, det är en sak. Men den här var ju inte riktad på mig. Här hade jag helt enkelt mer kunskap än vad du hade, Filip. Visst. Fantastiskt att säga det. 7-4. Jag ser att det är några som skrev Orvar, så det är klart som fan vi kommer in på det nu, oh, när man har försagt sig. Orvar startade VM-finalen mot Brasilien 58. Nämn två spelare som startade för Sverige i den matchen. Det här kan du. Ja, men bara tänk ett steg. Ja, alltså detta är en 99% chansning, men tänk ett steg. Vad har vi för gamla fotboll? Nu är jag ju snäll. Ja, oj vad snällt. Det är väl såklart. Men frågan är... Sen starta? Nej, jag har ingen aning. Jag kommer vara fel med 20 år nu. Vilket känns läskigt. 58? Alltså starta är ju sjukt taskigt. Ja, vad fan ska jag slänga in med? För jag kan tänka mig att en av dem jag tänker på är väldigt ung då. Väldigt ung. Men det är bara verkligen en känsla. Jag har inte...
En är jag ju säker på. Ganska säker. Alltså jag tror att jag kan vara fel med 20 år på min. Okej. Okay. Mm. Ja, en. Ett namn bara. Glenn Hysén. Nej. Nej, jag börjar fundera utanför boxen om det är någon jag kan. Jag kommer aldrig hosta fram ett till namn. Nej. Bra. Aldrig. Då kör vi. Säg en, säger jag en. Ja, men du kan börja. Okej, Nacka Skoglund. Ja, nej. Honom tänkte jag inte ens på. Nej. Och Gunnar Gren har skrivit. Grenoli alltså, en av trion. Jag tänkte Grenoli, men det kändes, är det inte senare alltså? Ja, ganska säker på att de var med. Start, ingen aning. Jag vet inte om alla tre, ja. Ja, jag har skrivit Kurre Hamrin. Jag har ingen aning när nej, det men det, ja, men då, det kan absolut vara rätt. Är det två poäng här eller ett poäng, ja, man har båda? Ja, ta två. Ja. Två poäng, ja, med ett poäng till dig. Kalle Svensson, Sven Axbom, Nils Lidholm känner man igen. Väl, Bengt Gustafsson, Reine Börjesson, Kurt Hamrin, Gunnar Gren och det här är ingen kommer namn, inte ja. Med, men det är Nacka Skolan som står där. Ja, Gunnar Gren kanske, ja. Ja, ja. Ja, men det är ju de tre ju. Gunnar Gren, Kurt Hamrin, kommer inte på den sista, Gunnar Nordahl. Jag tar två poäng, 9 till mig, du tar ett poäng, 9-5. 9-6. 9-6? Ja, okej. Okay. Jag har faktiskt ingen koll på vad jag har. Har du tagit poäng de senaste tre? Vad var det för frågor? Vi skriver 9-6 och får ratten... 9-5 stämmer. 9-5 stämmer. Ratten, chatten med. 9-5 stämmer. Ja, nu har vi kommit en bra bit in. Har du exakt vilken fråga som ska upp, Filip? Så slipper jag säga fel. Vet du vilken? Nu är det Mr. X. Nu är det Mr. X. Hur många frågor har vi kört? 11 frågor. Då har du bara två fel, det är starkt. Nej, man kan ju tvåpoängsfrågor och sånt där. Just det. Just det. Mr. X. Här kan du plocka poäng. Ja, men det här känns inte som mitt moment när vi har kört... Inte mitt heller. ...frågor till... Inte mitt heller. Nej. Men jag ska vara smart idag. Dra tidigast 4. Ja, jag har inte börjat speciellt smart, så att... Nej, du kanske får chansa lite här. 10 poäng. En titel har det blivit i vad man brukar kalla modern tid, men idag får klubben gripa efter halmstrån. Oh, den gav mig inte mycket. Jag skriver ner en tanke här nu. Det här ger ju en inte mycket. Ja, jag har en långsökt tanke. Jag stannar inte. Vi vet ju inte ens vart i världen vi är. Jag kanske gör det. För att man griper med halmstrån, ja. I så fall. Ja, okej. Okay. Jag förmodligen inte rätt såklart. Nej, men jag fick också en tanke när du ser det. Vad fan ska jag... Ja, ja, okej. Okay. Alltså inte på klubb utan på en person. Ja, 8 poäng. Degraderingen kommer allt närmare så det finns ingen tid för mellis längre. Degraderingen kommer allt närmare så det finns ingen tid för mellis längre. Han är tufft, Karla. Det här är vet riktigt... Vet du vad den här ger mig? Nej. Noll. Ja, nej, men då är vi på samma. Min första var ju fel. Ja, det du var inne på. Ja. Ja, okej. Okay. Degraderingen kommer... Ja, vi har 6 poäng direkt. Det går fort här, det är bra. 6 poäng. Klubben vi söker efter är inte Manchester United eller serieledarna och inte heller Spybar. Det ska bli lättare med poängen, Filip. Gärna någon information om så här fotboll. Men låt oss tänka lite här då. Klubben vi söker efter är inte Manchester United. Eller serieledarna. De som leder. Men vet du att vi är i England ens? Nej. Nej. Vi är ju inte heller Spybar. Vi har ju, alltså i det här programmet har man ju en tendens och en tillåtelse att klaga ganska mycket på kontrollrummet. Så är det ju. Så vi håller ju inte tillbaka här. Och det här är redan på 6 poäng underkänt ju. Ja, men absolut. Det här är ju helt omöjligt. Vi kan ju inte få se chatten vad de säger nu. Men du får gärna kolla när den första tog, om du kan se det, Filip, för att sen berätta för oss. Ja, han nickar. Vi tar 4 poäng. Ridå hittills. Svennis och Nordahl är två personer som i klubbens historia anses stora. Walla.
Någon har ju skämtat här. Ja, men jag har gett, jag känner ju att jag har, kan ha det nu. Ja, jag sa 4 poäng. Då tar jag 2. Ja. Ja, för du kan slänga ut 2 till mig då, så får jag se om jag... Ja, jag kommer... Ja, du har låst in den 4 nu. Ja, jag har låst in 4. Victor Edvardsen degade inte när han spelade för klubben. Jag har rätt. Jag har rätt. Sen är det inte så sjukt att ha rätt på 4 poäng. För där fick vi mycket, men... Jag fick en känsla dock, för att jag kan säga ja, vi har ju båda rätt. Ja. Rätt svar, Degerfors. Ja, exakt. Ta upp chatten gärna, för vi ser om de tycker vi korkade eller om de tycker kontrollrummet... Gripa efter halmstrån. Ja. Jag fick bara upp Tord Grip i huvudet där. Tord Grip spelade för Degerfors. Exakt. Ja, men jag kopplade inte Degerfors vid den punkten. Det hade jag ingen aning om. Fiorentina, City, Leicester, Helsingborg, de är ju... Det är någon med degen där. Men det... Någon med degen, men vi har ju fått 2 poäng nu. Jag var inne på Lazio först, och sen när det kom på 10, och sen när det kom Svennis, så bara, är det Lazio? Det var sjukt. Ja. De har ju någon typ av örn som griper. Ja, just det. Ja. Gripklona. Men så får du upp någonting när jag säger att Svennis, Degerfors, Gunnar Nordahl, Degerfors. Ja, absolut. Ja. För där tog jag det och jag kände 4 poäng, då var det ganska, och det stod ju Walla där. Stora Walla, tänker jag. Ah, ja, nej, den tänkte inte jag på. För det, jag tänkte det i först, så tänkte jag kommer inte dra här, för jag har inte förlorat, så jag går till 2 poäng. Ja. Men så stod det, walla. Svag referens. Ja, tänkte på Halmstad vid halmstrån. Anton, jag dummer det inte. Det är väldigt rimligt om man får någon form av koppling i den här misträxen. Kan gå till historia igen. Ja, då sprang du iväg där. Tänk om Carl Hultin fick se den här. Han är ju misträxkapten ju. 13-5. Ja, jag fick ju poäng nu. 13-7. 13-7. Nej, vi är så hemskt mycket om ursäkt. Har jag ens chans att vinna nu? Ja, men det tror jag. Vi har ett väggspel, du kan ju ta allt där. Nej, men då får jag 3 poäng väl? Just det. Så att det är över. Ja, men vi har 2 frågor också. Så det är över. Vi får se. Dubbla poäng från och med nu. Nej, inget sånt. Jag ska vinna min första quiz och leta live-match här. Jag kan ta det där också. Vi har, om jag har förstått kvällen rätt, så har vi en fråga, eller så är det att han har räknat in 12 frågor i de här, så vi har bara väggspel kvar. Vi får se helt enkelt. Ja, det blir spännande. Men är du redo redan för väggspelet, eller vill du lufta någon känsla eller tanke? Nej, men att det har varit svårt, tycker jag. Det är inte många gånger jag känner att nu har jag gjort bort mig. Det var förutom när jag kommenterade Brynäs att det var närmare Sundsvall geografiskt än Gävle. Jag tror aldrig jag har haft så tur. Nej, men det är väl det du behöver om du möter mig. Jag har haft stolp in om något. Ja. Är känslan. Verkligen. Men... Bonusfrågor. Ja, okej. Okay. Vi kör lite... Eller Otto vill ha fler frågor. Ja, då kör vi bonusfrågor då. Ja, jag gillar ju inte det här. Det gillar jag. Nu har jag ju häng. Nu tror jag på det. Men vadå, kommer det bonusfrågor? De har ju inte jag fått se innan. Just det. Ja, men då blir det lite mer rättvist. Så här, vi tar väggspelet. Okej. Okay. Och sen så ser vi vad vi gör. Jag tänker att om det är så att vi kör bonusfrågor, då får vi se om Filip hinner få in det eller inte. Ja. Får vi se vad chatten säger, om de vill ha lite fler frågor. Men Niklas säger ös på bara, så vi öser på så länge. Men då är frågan, är det någon timer på väggspelet som vi har, eller är det magkänslan? Ska vi ta... Vi... Klarar vi av det? Ja. Okej. Okay. Det kan bli kul. Ja. Okej, vi kommer få ett väggspel nu va, Filip? Eller är det en fråga? Det är väggspel, vilket gör att ni som i chatten inte har koll på väggspel. Vi kommer få en fråga som skulle kunna vara svenska fotbollsspelare till exempel. Det kommer inte hända för det är för lätt. Och då säger jag Zlatan och så säger, går över till Filip som då säger ja, Kim Källström, vad vet jag. Hade jag nog inte sagt. Och så kör vi tills någon inte kommer på någon längre. Ett segment i vårt vanliga quizaleta som vi borde pusha för. Det drar igång snart igen med slutspel. Ja, det blir kul. Roliga matcher. Jag tror det är 20 oktober vi släpper vår första match. Det vet du nog bättre än jag tror. Ja, och då är det playoff om jag minns rätt. Och det är Djurgårdsgrabbarna Hjalmar och Jakob som möter Petter och Pontus från Kick'n'Rush.
Med det sagt så bjuder vi in till väggspel. Vill du börja då, som leder? Är det så det funkar i vanliga? Ja, man får välja. Jag kan börja. Ja. Ja. Oh, det är så väntat. Man kommer bli så synad. Man kommer bli så synad. Ja, det här är hemskt. Ja, du skriver ju såklart. Det ska man ju börja göra. Fy. I truppen, eller? Ja. Ja, i truppen. Men säg att du då så... Ja, Danielsson. Då säger jag Boja Toraj. Jag menar borta. jag säger Radetinac. Ja, den hade jag glömt bort eller inte skrivit upp. Då tar jag Jesper Karlström. Just det, han var där, ja. Då tar jag så mycket som... Nej, han var utlånad. Jag har inte skrivit, jag är dum. Jag tar Schiller. Det tror jag är fel. Kommer han... Jag har ändå två till som jag liksom... Ja, men jag har skrivit några till. Ja, vad har du skrivit ner? Nej, fy fan vad svagt. Ja, jag hade skrivit ner Vajo, Kujovic, Tjeck, Une. Men jag tror Vajo är ju... Den är ju självklar. Det är ju helt sjukt att han vinner guld. Ja, som första mål. Är Kujovic kvar där då? Ja, han är med och han bidrar ganska mycket med några viktiga mål. Jag har ju skrivit ner Hjalmar för jag tänker att han var i truppen. Nej, men han var nog i Bayern då. Ja. Nej. Var han det? Han var inte i Djurgården i alla fall. Och när var han utlånad? Han var utlånad till Sirius. 20 kanske? Ja, alltså 19 är ändå tre säsonger sedan. Ja. Känns som igår. Ja, men här hade nog kunnat tosta upp några till. Ändå jag ska ja, nej, nej. Alltså det är ju super... Pinsamt här ju. Schiller av alla. Ja, varför trodde jag han hade varit där länge? Ja, det är en bra fråga. En jättebra fråga. Den, han är ju liksom inte ens liksom, ja, fostrad eller någonting. Han är ju finne. Nej, för fan. Nu blir jag nere här. Och nu är det 13-10. Ja, det spelar ingen roll, men... Eller just det, vi ska ju få bonusprogram. Ja, det spelar verkligen roll. Ja, fuck det här. Nej, jag skäms så satan inte. Hur fan kan jag säga Schiller där? Ja, jag känner mig lite som en vinnare nu, fast jag ligger under med tre bollar. Mycket, alltså jag tror jag fastnar lite så här. Har du tänkt på vad som är i dagens trupp och som har stannat ganska länge? Det kanske är dumt tänkt. Det är klart, det är ganska utbytt, men... Ja. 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 Ett bonusväggspel. Ett bonusväggspel. Okej. Om partnern vinner så blir det lika. Alltså, jag tänker, vad är det här för skit? Vi kan inte köra massvis med frågor. Jag leder med 6 poäng och sen köra två frågor som ger dig 6 alltså, poäng. Någonstans måste vi ändå lyssna på redaktören, tänker jag. Det är inte vi som bestämmer innehållet i ett program. För 10 minuter sedan var det väldigt lite människor i den här studion som ville lyssna på redaktören. Nej, men redaktören men du har ett bonusväggspel. Ska jag börja den här gången då? Jag tar ju hellre frågor. Menar vi att vi har ett väggspel? Men nu har ni ett väggspel redo. Då... Men det ser ju direkt. Jag får ju panik. Ja, men det... Återigen, ja, det är inte jag som... Vi är väl här för att underhålla då. Fram med väggspel. Ja, nu släppte du någon chatten också. Det var ju tacksamt. Nej, det gjorde du inte alls. Ja, jag vill veta. Vad chatten? Jag fattar att ni vill ha... Ja, just det, Vittre. Det var så sjukt. Jag tänkte verkligen högerback. Vem kan ha varit högerback i Djurgården? Jag började med check på vänsterkanten. Ja, Djurgårdens bästa spelare var högerback. Helt sjukt. Ja. Nej, men... jag förstår ju att chatten vill ha mer frågor också. Men jag hoppas ni känner mig här. Det är ju en vinst som är möjligt att tappas. På grund av bluff ju. Nej, men bluff och bluff. Men jag antar att det inte finns grafik på det här väggspelet. Kanske frågan, eller? Det finns grafik. Då slänger vi upp det då. Och, ja, så, och, jag börjar då. Och så spelar vi lika. Okej. Okay. Nej men. Mm. 2016. Fan vad åren bara går ihop. Ja, skojar inte. Ja, men jag är rätt säker. Jag var ju ändå på plats.
Ja, du ser. Du ser! Som jag inte kollar det här mästerskapet. Det är klart du gjort det. Ja, det är det jag menar. Ja, men jag börjar med Albin Ekdal. Okej. Okay. Jag börjar med Granen. Alltså jag är så jävla svag på det här. Jag känner det redan nu. Ja, men då alltså när det kommer till trupper. Mighty Mike, Lustig. Ja. Jag säger Seb. Mm. Den hade jag också såklart. Såklart. Ja men Zlatan. Jag tänkte ju, för jag tänkte ju på Frankrike 12. Ja, det var ju dumt. Ja, så började jag tänka på 16 och kändes, är Zlatan med? Men ja, jag vet inte varför det för sig gick i mitt huvud. Vi säger 16, när sa Kim farväl? Det var ju efter, men jag säger ändå, jag säger Kim. Det var ju för fan efter. Ja, herregud. Så kolla aldrig på hans vägen. Jo, men det måste jag göra. Jag är ju rätt säker på den här, men den kommer du aldrig rosta fram. Så det känns dumt att gissa på den. Eller säga den. Men jag säger... Ola Toivonen måste ha varit med. Mm. Ja, snälla säg att det, men det är helt sjukt om han inte är med. Det ska väldigt mycket till om han inte är med. Jag kan inte minnas en skada. Ja, det tar lång tid nu. Han var inte med. Så ja, fan vad viktigt. Hur många hade du? Vad gjorde han då? Var han på Rivieran och gled? Ja, det här måste jag nästan kolla upp alltså. In med chatten då. Dubbelkolla Ola för att Filip påstår att han ska vara med. Är Ola fel? Ja, bom på Ola. Granqvist ramlar! Ja, det är så jävla vackert. Jag tänkte, Levicki hade jag nedskriven, så den hade du aldrig hostat fram. Nej, men jag har skrivit nej, också så här som du hade inte hostat fram tror jag. Men Ola? Du säger Ola. Då vad har gjorde ju, han 2006? Jag har ju Macke Berg. Ja, honom hade jag också skrivit. Jag har skrivit ner Kasia Niklic. Helt overkligt att inte han var med. Alltså det var inte rätt. Det är rätt. Milosevic. Det tycker jag låter fel. Ja, möjligt. Men jag säger dem inte i ordning. Jag säger bara vad jag har skrivit ner. Jag har skrivit ner Horgota. Har skrivit ner. Också fel. Bjärsmyr har skrivit ner. Ja, det var ju riktigt svagare. Nej, Bjärsmyr har skrivit ner. Gustav Svensson har skrivit ner. Ja, det känns däremot som att det är rätt. Han byttes väl in om... Eller är det ännu senare han kom in? Det är fel. Ja. Mm. Nej, då hade jag haft två rätt till då. Sen hade jag väl skrivit lite fler. Men... ja, men det är skönt att poängskörden ändå blev som den förtjänade. Men vi hade lite bonusfrågor sen va? Sluta. 16-10 har vi på tavlan. Alltså, det är ju tråkigt att man gör en så bra quiz att leta live. Och sen så känner jag ändå att jag går ut här med en ganska tråkig känsla för att jag är så svag på när det kommer till saker som alla andra i världen känns som att de kan. Ja, men det är svårt med trupp också. Så här, åren bara flyter ihop. Ja, det gör de ju. Alltså Toivonen ska ju vara med. Men så här, Kim är ju med. Tacka inte han och Isaksson av samtidigt. Är Rasmus Ellen Isaksson med? Är ju med. Levicki är med. Ja, Isaksson är med. För han har ju också skrivit här. Ja, Isaksson, det är ju... Ponna har jag skrivit. Tänkte jag, Värnblom, är han inne och gnuggar? Värnblom är inne och gnuggar, han är inne och gnuggar. Alltså Martin Olsson är väl garanterat med? Han har inte missat ett mästerskap. Augustinsson, är han med redan då? Nej. Kanske på någon bänk eller sådär. Nej, men det var ju kul. 16-10 skrev jag ner. Mm, det är ju slutgiltiga resultatet. Barkman, jag kan säga att jag har suttit i din stol. Det är för jävligt. Ja, nej, men det var väl hälften av frågorna du hade sen innan. Så att... Mm, just det ja. Så om vi halverar dina poäng så får du 8.
Tänker jag spontant. Jag bara sitter och tar emot det. Niklas är ja. Kanske Niklas var väl inte Vigge med. Vigge är med. Jag ska väl ärlig säga att jag tänkte Vigge, men jag vågar inte. Men det känns som att 6 år Vigge vårt landslag, men jo, det är ju rimligt att han har varit det. Kanske Niklas var väl inte alls med, säger Niklas. Nej, jag vet inte. Jag det är mycket som behöver dubbelkollas. Ja, men kanske Niklas sa ju när det var slut. Toivonen var med. Men det är möjligt. Kujovic. Den hade jag inte grävt fram. Nej, men du grävde fram den i Djurgårdsköpen. Det gjorde jag. Mm. Men det var ju ganska rimligt att du skulle ta den frågan. Den är ju liksom lagd i ditt knä hela... Ja, men det är lite som Ace ja, egentligen. Halva ditt kompisgäng spelade i Djurgården 2009. Ja. 19 menar jag. Nej, det var nog ingen egentligen. Nej. Bejmo inte på det då? Nej, han var inte med 19. Nej, sjukt om du hade kuggat den i så fall. Ja, nej, men han vann bara cupguld med Djurgården. Han vann aldrig Allsvenskan. All right, all right. Hiljemark, ja. Han har lagt av fotbollen, va? Fint tycker jag alltså. Mm, tråkigt. Det var väl på grund av skadorna, eller är jag helt fel ute? Säkert helt rätt ute. Mm. Nej, men det jag var... kan inte bekräfta eller dementera. Nej, jag för mig det var något sånt. Men ja, du Filip. Ja, nej, men det var ÖIS och någon morfar du stängde fram. Wilhelm Friberg. Mm. Ja, det är fint. Ska vi tacka eller? Ja, det gör vi. Mm. Vi tackar alla er som har kollat. Vi får se när Quiz Elite Live är tillbaka helt enkelt nästa fredag. Om vår redaktör Carla här är lika sugen då, så kanske ni får se några andra. Håll utkik på Twitter och YouTube. Och Quiz Elite, vårt stora program, drar igång igen i mitten av oktober. Missa inte det. Ha det bra så länge.